Ja, här är det ju fullklottad sida här. Jag tänker inte prata så mycket, men i första uppgiften ska man sätta in 3 och räkna ut vad det blir helt enkelt här med min räknare. Och i andra uppgift ska man lösa ekvationen, och då är det ju högra ledet där, där man ska sätta in 220 och räkna ut vad x blir här. Och då fick jag efter mycket krångel här fram 13 veckor då. Och då är priset 220 kronor där. Kanske går att lösa grafiskt med min räknare också om man vill. Men det är lite krångligt det också. C-uppgiften, då är det ju uppgiften att man egentligen ska ta reda på efter hur många veckor priset minskar med 5 kronor per vecka. Kan man säga här. Och då deriverar man ju först där. Och sen så får man sätta det här vartan till 5, minus 5. Och D-uppgiften, där var det en procentuppgift. Det säkraste sättet på den, det är ju att man räknar ut priset från början i lugn och ro. Och sen räknar man ut priset efter en vecka. Och sen gör man en vanlig procenträkning där. Skillnaden i pris då, 10 kronor, delat med priset från början. Och då blir det 0,03%. 3%.